välkomna till min kanal. Idag kör vi lite Roblox, typ, vad heter det? Scary Obby. Det här är min lillebror, säg hej. Hej, hej. Ja, vi kommer att köra det här, så vi börjar. Kom! Kom, men vi vill köra på riktigt nu. Okej, då kör vi. Vi kommer att köra typ part två där, för det kan ta lite lång tid att klara. Så ser du hur bra jag är. Ja, jag väntar. Vad fan är du någonstans? Springer du fortfarande? Vad fan händer där borta? Vad fan är du? Är du där borta? Vad i helvete är det för jävla ljud du gör? Vad var det där? Alla lavan, det rör sig. Okej, nu ska man så hoppa upp på de här sakerna, skiten. Det här är ju bara som enkel kung. Åh gud. Du? Vad fan är det där? Vad sa du? Ja, ah, okej. Nej, det där ryckte där. Alltså, jag dog. What the fuck? Alltså, vem var är du? Jag är verkligen bra på den här obbyn. Det märker man redan nu. Jag är inte bra på obbys. Hej, här är jag fan! Han är fucking ut. Vem du? Du? Ja, eller va? Varför sa jag ja, fast jag inte ser på om jag snackar om? Ej, det är mer pers här! Kom William, här kommer fan du dö. Ah, fuck mitt ben. Kom. Kom! Här inne kommer du dö. Jag tror inte jag kommer dö. Det är den här. Här! Du också. Alltså, du vet inte hur svår den här är. Va? Alltså, du kommer ju dö. Du får vänta. Hur fan kan du klara den på första? För jag kommer att se på det tre gånger redan. Jag var ju för fan i Hello Neighbor. Sorry för er, men ja. Sorry, det var bara min lillebror som skrattade här. Ja, det här. Det där var en motorsåg, inte min lillebror. Vad i helvete gör jag? Ja, oh, det är fucking sant, din jävla. Alltså, jag kommer lägga upp den här. Visste du det? Bra, eller va? Jag är från kinesisk. Jag är från... Idag ska jag prata Sverige. Okej, hur man lär sig Sverige och pratar Sverige. Man ska först prata Norge, sen ska man prata Danmark. Sen ska man prata USA. Och sen ska man prata William i språk.
Alltså jag klarar det. Alltså han där borta, han är ju fucking sim. Jag dog på fucking han dog inte du! Hörrni, jag klipper när vi är klart här. Okej, nu är vi tillbaka här, vi kör. Och den här är fan enkel. Och det är bra, nej. Men får ni helvete. Okej, då kör vi! Okej. Man kan klara den här på 6 minuter. Så ni bara vet. Vi claimar den här världen. Jag har ju klart den här så. Fick du en skateboard? Kom så avslutar vi. Oj. Ja, nu avslutar vi videon. Hejdå!